Det är tisdag, det är dags för en malmrotare och som vanligt så finns det en hel del att berätta om. och Vi gör väl enligt vårt schema och backar lite grann. Den här har dykt upp och som vi har väntat! Hur skönt var det att få dela ut ett kuvert? Det var otroligt skönt. Jag varit så glad när Rolf och Timo meddelade deras planering med Real Express och att det är Elitloppet 2019 som gäller. Efter att han har visat i Frankrike och vilken fantastisk häst han är. Och just nu så är han världens bästa häst. Så är det ju honom vi vill ha till Elitloppet. Och att få göra klart det redan nu och att det är full fokus mot vårt stora lopp. Det känns underbart. Det är ju inte riktigt över i, på Vinzen, i Paris meetinget heller utan det, det långa loppet är kvar och det är ju också intressant på sitt sätt. Ja det är ju Prix de Paris på söndag och nu är många av de här tänkbara Elitloppshästarna står ju över det loppet. Men som sagt vi har ju horperanovers lopp här på Solvalla Elitloppshelgen och i och med vår prishöjning i fjol så är det många fransmän som är intresserade av det och jag har givetvis ögonen på Prix de Paris och ser om det är någon av de hästarna man kan locka till horperanovers. för vi vill ju även ha någon av de här topphästarna som kanske är lite bättre på längre distanser att komma till våran helg och förgylla även lördagen. Mm. Ja, det kommer att bli mycket att råda i för dig framöver. Men mm. Vi kan dessutom glädja oss åt en av de mindre Solvala-tränarna som har fina framgångar. Ja, verkligen. Magnus Liljeborg har ju börjat 2019 alldeles strålande och han avslutade 2018 väldigt bra också. Jag slog på honom de 15 senaste starterna. Han har tagit ut hästar och sju vunnit Och i år har han fyra av tio, så alltså en 40-procentig segerprocent under 2019. Och vann en dubbel på Eskilstuna med Primus All Over och Alvena Warrior. Så att det är jätteroligt när även de eh, tränarna som inte får så mycket i rampljuset lyfter sig på den här nivån och vi får ta upp dem. Jag tycker det är jättekul. Grattis Magnus! Du, så du har vi dubbla tävlingar den här veckan också, tisdag och onsdag. Mm. Och vi har eh, fina förutsättningar. Det har varit eh varmgrader ganska länge här nu och många ute runt på gårdarna har problem med att träna hästarna. Men här inne på Solvalla så har vi fina förutsättningar. Det var ingen kärle i banorna och det är en väldigt fin... Hade det varit, jag pratade med Stjernström, banmästaren alldeles nyss, så att man hade fått tävla barfota, hade man kunnat ha gjort det ikväll. Så att inget brådd, ingenting, sommarskor om man vill och det ser väldigt bra ut. Och så har vi Grains lopp ikväll. Stig O Johansson kommer att vara prisutdelare. Och eh, lite tunt tyvärr i antalet startande men vi har Belker mot Alien Kronos och de hade en duell här, Neck-to-neck neck, senast de möttes. Så jag ser fram emot den. Onsdagen? Onsdagen har vi V86 och vi har en ultratalang där som Timo Nurmos tränar som heter Soran Kronos. Som kommer ut i den sista V86 avdelningen. Fyra av fyra och varje gång hon har varit ute och rört sig på tävlingsbanan så har de flesta höjt på ögonbrynen och undrat vart det här ska sluta. Nu har hon sport 12 på 1600 meter men Soran Kronos är en häst vi kommer att få höra talas om mycket. Trav är kul? Trav är kul!